Vi jobbar här på Neuro2 med patienter som besväras av olika hjärnsjukdomar. Vissa kan inte svälja, vi kan inte prata. Sen kommer det psykiska också. För neurologiska sjukdomar påverkar ju en psykiskt, där man känner ju att man förlorar en del av sin kropp, som gör att man känner att man förlorar en del av sitt vardagsliv. Ja, det som är unikt hos Neuro2 är att det är mycket. Men om jag ska säga så här, först kollegorna som är fantastiska och sen så våra patienter. Eftersom de patienterna som vi har här, de återkommer oftast till oss och då känner vi dem liksom redan eller sedan innan. Jag tror att som sjuksköterska, en av de viktigaste punkterna ändå när man jobbar inom neurologi, det är nog att det bemötandet för patienterna är nog mycket A och O. Patienter med Parkinson till exempel behöver man ha mycket tålamod med. Patienter som har en hjärntumör som kan vara personlighetsförändrare måste man också kunna bemöta på rätt sätt. Har man ett rätt bemötande så kommer man väldigt långt. Med patienter som är väldigt sjuka så ska man ju lyfta det som är friskt, om man ska säga så. En arbetsdag här på Neuro2 för mig alltid har varit en fantastisk dag. Här jobbar vi verkligen som en familj. Det är faktiskt på slutet av dagen när man märker att man har gjort patienterna, att i alla fall att de kanske får ett leende på läpparna. Det kan vara tufft för dem, men att man fått dem att må bra och kunna finnas där för dem.